Tja, Fredrik här från Let's Switch Movies. Idag har jag tagit mig ut till ett put and take-vatten där det är implanterad öring och regnbåge. Idag ska vi prova lite flugfiske. Jag är absolut ingen expert på att kasta, men jag har börjat öva och börjat ändå få till hyfsade bra kast för att i ett sånt här vatten kunna dra lite fisk. Jag tänkte så här, vi tar oss ut på första bryggan här så jag ska se att jag är vakat lite utanför. Se om du kan hugga på lite idag. Riktigt kul att prova lite nya grejer. Och jag hoppas att ni tittare också kan uppskatta att vi i Let's Fish Movies provar lite nytt. Linus sitter faktiskt i en bil på väg till Norrland och ska fiska gädda. Medan jag drar ut och fiskar lite regnbåge. Nu kör vi. Let's Fish! Vak. Ska vi se om vi kan lyckas kasta dit. Det är mycket fisk som är aktiv uppe i ytan just nu. Där. Så skjuter vi. Jajamän. Ja, det är en bit ifrån. Vi får se om den där vänder om kanske. Får syn på min fluga istället. Det är svårt. Jag är inte så van att kasta med det här spöet. Och det är en lite annan lina än vad jag har på mitt andra spö. Det är kul att se. Regnbågen och öringarna, de är aktiva i ytan. De går upp och vakar, så det går ju faktiskt att kasta på lite aktiv fisk. Sen är det ju bara frågan om de vill ha min fluga istället för mygglarver och nymfer och flugor och getingar och allt annat de käkar. Det är svårt. Det är helt annat att flugfiska än att stå och spinnfiska, det känner jag ju. Det är mycket mer teknik i kasten. Men det är det som är spänning också. Presentera flugan för fisken på ett helt annat sätt. När det väl hugger i, det är en helt annan känsla. Det är liten, tror jag. På andra kastet. Jag klev på andra kastet. Nej. Jo. Jag säger det, man behöver inte lägga ut långt alltså. Där sitter dagens första. En liten räckare. Den här ska snällt få simma hem igen, tänker jag. Så försöker vi plocka några fler idag. Andra kastet. Jag bara lägger ut flugan på lite kort kast. Och där satt den. Men den här ska snällt få simma hem igen. Så tar vi några fler idag, tycker jag. Oj, jävlar. Hela fisken bara hoppar över ytan där. Oj. Och idag till min hjälp så har jag med mig William ut. Han hjälper mig att filma och framförallt dra lite fisk. Så att vi får se vad den här dagen har att leverera. Nu har vi dragit en regnbåge på fluga, så jag tycker vi hoppar över till lite spinnfiske. Det har börjat blåsa lite grann och vi som är lite nybörjare på flugfisket, då krånglar det till det med linor och tafsar och allting som bara slår runt. Så att vi hoppar igång med lite spinnfiske, får vi se om regnbågarna är på hugget. Jag hoppas ju att vi kan fylla fiskekorten. Vi får ju dra 3 stycken var, får vi se. Det blir lite tävling, vem som fyller kortet först. Thank you.
står. Nu sitter fisk nummer två för idag. Bytte över till lite spinngrejer. Bara för att det börjar blåsa för mycket. Ingen storlek i den här heller. Vilket jävla hugg. Jo, ja, den är ju bättre. Den är bättre än den andra i alla fall. Ja, upp den. Fan, vilket hugg det var. Jajamän, här sitter ju andra fisken för idag. Vi bytte ju över till spinnspöt för att det började ju blåsa lite grann. Och kasten ville inte riktigt vara med oss när vi flugfiskade. Så att jag slängde på ett litet mindre drag, röd silver. Och då klippte den här i. Riktigt kul faktiskt. Den är jättefin i färgen och konditionen. Så att rolig fisk att få på spinnspö. Tar vi en till. Jajamän. Tog ju på den där. En liten rackare. Great Heron tror den heter. 13 gram. Silverröd. Långsamt fiskad. Lät den sjunka lite grann. Och stenhårt hugg. Regnbågen är ju väldigt kampvillig. Så den slåss ju verkligen för att få slita sig loss. Det var lite roligt. Vi tar ett kast till så får vi se om det står fler aktiva fiskar här nu. Nej, där sitter. En mindre. Jag tror det var den som var på, eller? Nej, vadå mindre? Den är för fan lika fin. Ja, kanske lite. Den sitter en till. På samma bete. Åh, sjukt. Ja, det är ju tävling idag. Man får ju bara få ta upp tre fiskar var. Det står 2-2 mellan mig och William. William hade precis ett hugg. Och fisken klev av. Så att... vi får se. Jag tror jag drar vinnarkastet här nu. William har ju förtur. Han har ju fått ta superbetet. Den rödsilvriga. Medan jag står och harvar med en baitboxbomben med en upphettad krok. Röd tops på. Så här ska han se ut. Baitboxbomben. Riktigt bra bete. Ska vi se då. Där borta har vi vinnarkastet. Vilket jävla bete vi hittade då. Det där är fan sjukt. Rödsilver. Där! Oh, då hade jag hugg. Nej. Jo. Det var inte hårt skulle jag inte säga, men det var hugg. En liten jävel. Hon står där ute på djupet. Det där. Och så. Ja. Så då blir det dags för lunch. Idag har jag med mig min barrel cook och där jag har fyllt på med lite tacoköttfärs. Det är ju eldningsförbud, det har ju varit torrt väldigt länge, inte kommit någon regn. Så att då får vi inte grilla korv eller hamburgare som jag egentligen hade önskat. Så då slänger jag med mig barrel cooken, fyllt upp den med lite tacoköttfärs. Då gör vi så, tar den här kudden, lägger den i botten. Oj. Fyller på den här påsen med vatten. Upp till att det börjar rinna ut. Där har vi det. Och sen häller vi ner det här i. Så. Då ska den här stå till sig och börja svälla. När den här kemiska reaktionen kommer igång, då ställer vi tillbaka behållaren med tacoköttfärsen. Stänger locket. Så låter vi den vara stängd tills maten är varm. Under tiden tycker jag att vi tar några kast. Se om vi kan lyckas dra en regnbåge till. Så, vi tar behållaren så ska vi ut. Och sen lägger vi på locket. Titta! Där sitter den. Åh, vad liten nästan. Såj, jajamän! Sådär. Det satt min tredje för dagen. Ja, lagom tills när maten är färdig som jag sa. Vi drar en liten regnbåge. Nu är det dags att käka tror jag. Bra jobbat, William. Tack. Riktigt snyggt.
klantig som jag är så har jag ju glömt bröden. Det fick bli lite tacosallad. Men det funkade med. Just i det här vädret och det här fisket, ja, då går allting ner i magen. Det är som sagt trevligt att komma ut i naturen, sitta ute och käka lite lunch. Det kan inte bli bättre. Nu hugger vi in. Ja, fy fan vad gott. Se om man håller sig varm på köttfärs. Med maten uppkäkad, riktigt taggad på att dra en regnbåge till. Så får vi se, nu leder ju William med 3-2. Jag vill ju också fylla pappret så att vi får lite valuta för pengarna som vi har lagt på fiskekortet idag. Jag slänger på en baitboxbomben, riktigt het. Hoppas vi att de är på hugga. Jag har sett några fiskar vaka nu så jag vet exakt vad jag ska kasta. Nu tar vi dem. Så då, nu gör vi ett litet avslut. Det var det så att William, han lyckades plocka 3 regnbågar. Han vinner, han fyller pappret. Största regnbågen han fick idag var 850 gram. Jag fick någon som var snäppet mindre. Men jag har haft en riktigt rolig dag. Flugfiskat, lyckas få en fisk på det. Drog fram spinngrejerna, lyckas dra lite fisk på det också. Så en riktigt lyckad dag måste jag säga. Har du gillat det du har fått se idag? Tumma gärna upp det här klippet. Ses vi nästa gång. Skitfiske på er allihopa. Let's fish!